nu, ganska många år i landslaget, men har också fått en del kritik, det har vi sagt tidigare, för att hon inte riktigt är som bäst i de stora matcherna, att hon inte är en vinnare. Hon bytte till Luleå MSSK och i den här finalserien har hon varit hur stabil som helst. Det är som cementgjuten platta på ett hus. Det var en bra beskrivning. Jag tror också att Sagan hemskt gärna vill ha den där guldmedaljen som hon saknar i ett SM. Så att många kanske spelar för henne också, att hon ska få uppleva detta. Nieminen igen. Hon är så bra. Jag har inte sett Nieminen, i alla fall inte när jag kommenterat henne i tidigare mästerskap eller i landslaget, så här bra. Nej, men hon har växt jättemycket under den här säsongen också. Jag tycker hon tar mycket mer ansvar. Mer avslut. Det händer mer saker kring henne och det har ju en naturlig koppling till den här fantastiska miljön hon har dagligen här uppe i Luleå. Bra träningsmiljö helt enkelt som gör henne duktig. Oh. Nicolin Jensen fortsätter att dribbla. Och med framgångsrikt resultat också hon. Lagkamraterna utnyttjar inte hennes passningar tillräckligt väl. Mindre än en och en halv minut kvar då utav mellanakten. Melinda Olsson lägger bara ner och åker och byter. 5-1 är det för hemmalaget som är en dryg period ifrån sitt tredje SM-guld. Och vill ni hänga med oss? Jag poängterar det redan nu. Nordin först. Inåt bakåt till Karvinen som var beredd att skjuta. Jo, 20.00 så går vi över i SVT 24. Så förbered er inför ett kanalbyte. 20.00. Altman mot Forsgren. Karvinen. Hög Persson. En skottfint. Ja, ska vi se om Linköping kan få till ett reduceringsmål här i slutskedet av den andra perioden. Det vore ju för deras del någonting som ger dem energipåfyllnad inför avslutningen. Då måste de först skapa någonting. De har 20 sekunder på sig. Brooke Stacy faller tyvärr då för Linköpings del. Understödet kommer där om orsett. Publiken trivs av förklarliga skäl här i Norrbotten just nu med den här matchen. Ja, kanske. Två mot två situation. Brooke Stacy försökte med en passning där till Moa Wernbloom. Det är slut på den andra perioden. En andra period som slutar oavgjort. 1-1, 4-0 i den första perioden. Totalt 5-1. Och det här var Linköpings period spelmässigt. Men det där 5-1-målet som tvåmålsskytten Rebecka Stenberg gjorde, det var så kolossalt viktigt det för Luleå MSSK. Och skönt naturligtvis för deras del, för då är avståndet fortsatt 4 mål de två lagen emellan. Och vi ska naturligtvis få kommentarer till det här resultatet. Michelle Karvinen inför den här matchen på hela 18 poäng står hon i slutspelet på 10 matcher. Snittar nästan 2 poäng per match när det ska bli intervju med en tvåmålsskytt. Ja, det ska det. Rebecka Stenberg som ser ut som en rund miljon där ute. Hur har du jobbat för att få igång det här spelet till den här matchen? Nej, men det är sista matchen så det är bara att ge hjärnet. Ser oerhört företagsam ut där ute. Ja, nej, men det känns bra. Vi har väldigt bra speed, speciellt i första. Och vi tycker vi kommer ut lite sämre i andra, men jobbar upp oss där också. Hur är känslan i gruppen just nu? Nej, men den är väldigt positiv. Vi försöker ha bra energi och bra snack, så det känns bra. Och det här är ju ditt avsked till svensk hockey, sista matchen på den här nivån. Då vill man visa upp sig från bästa sidan, och det gör du. Ja, men absolut. Nej, men det är bara att njuta och det är så jäkla kul när det är så mycket folk här. 2 mål hittills. Blir det fler från din klubba? Ja, vi får se. En period kvar så vi ska jobba hårt. Ja, tack så mycket Rebecka Stenberg. Hatten av ändå för hennes insats så här långt för sitt Luleå. I den sista matchen alltså, för efter den här säsongen så har hon deklarerat att hon slutar med det här. Pernilla Winberg, hur är det känslan i er grupp? Nej, men det är bara att gå ut och köra. Det var tråkigt att det blev några enkla mål i början, men jag tycker vi kom upp i farten i andra perioden. Ja, men vad händer med er i den andra perioden? För det känns som att ni äger den ändå, även om de skapar en hel del lägen också. Men vi hittar tillbaka till vårt eget spel och vi var inte lika stressade som vi var i första. Så att, det är bara att gå ut och fortsätta köra så. Ja, det är en svår fråga, men
och jobbigt kanske att svara på, men tror man verkligen på det här? Jag menar, ni ligger ju under med 4 mål. Jo, men det var bara skit där resultatet liksom. Det är bara ut och köra, det är vi i final nu. Så att en period kvar och allting kan hända. Hur irriterade du över att du inte satte de där lägena? Du hade några stycken som var rätt.